Kära vänner, välkomna till Fysiska biblioteket. Idag ska vi presentera två författare. Det ena var Rüzgar Şekhani som har bott i Sverige ganska länge. Har jobbat med framförallt dikter, översatt och skrivit. Och Elisabeth, nu måste jag titta på pappret faktiskt. Bershot, välkommen. Hon har också gett ut böcker och dikter, skriver själv. Och hon ska idag läsa översättningen av Rüzgars bok. Rüzgars bok. Ja, jag visste. Jag ska berätta lite grann om själva projektet. Kerem Daşti, en känd diktare i Kurdistan, bor i Havler. Och Rüzgar har jobbat med hans dikter flera år tillbaka. Det här är hans andra bok som har kommit ut på svenska. Så nu ska vi försöka lyssna på både Rüzgar och Elisabeth. Rüzgar kommer läsa knäpp på kurdiska och Elisabeth på svenska. Men vem har översatt kurdiska? Det är Rüzgar. Det är jag som har översatt dikterna från kurdiska till svenska. Det är andra diktsamlingen som kom ut bara för några veckor sedan. I Kabralet har vi också under översättningsarbetet att översätta från kurdiska till svenska. Jag skulle aldrig klara av arbetet ensam. Man måste ju få hjälp från sina svenska vänner. En svensk författare måste man få hjälp, för det är annars det är ett omöjligt arbete för min del. I det senaste projektet, diktsamlingen, eller diktvalet, du alltid du, fick jag hjälp av Elisabeth. Hon hjälpte mig genom texterna tillsammans. Annars jag skulle inte klara av själv, som sagt. Så jag måste stort tack till Elisabeth. Ja, tack till dig. Det var en ära. Kan hon tala svenska? Nej, hon är svenska, ja. Men inte kurdiska. Jag har arbetat med texterna först. Översatt dem till svenska. Sen har vi arbetat tillsammans, gått igenom texterna, ord för ord, mening för mening, och resultatet blev diktsamlingen som är här. Det har ju samarbetat med Kerem Daşti också, känner honom. Han är min vän sedan många år tillbaka. Så jag har ju haft nära kontakt med honom under arbetets gång. Han är ju en stor författare, har skrivit många dikter. Ja, han har ju skrivit... han skriver dikter och översätter från persiska till kurdiska. Han skriver romaner och han är välkänd och jag tycker han är en av de främsta kurdiska författare, poeter i Kurdistan. Och jag har arbetat med hans texter de senaste åren. Nu ska vi läsa dikterna. Först läser jag på kurdiska, därefter direkt så läser Elisabeth dem på svenska. Det hörs bra, eller hur? Ja, det gör det. Det är en så stor lokal. Nu läser jag ur diktsamlingen Glöden i askan som kom ut förra året. Några får jag fråga Elisabeth? Ja, visst, varsågod. Lite grann om Daşti, geografi, han skriver. Daşti... Kerem Daşti, han är skulle jag säga, jag vet inte hur gammal han är, men det är runt 60 skulle jag tro. Känner honom sedan
slutet av 70-talet när jag var ung. Han var lite äldre än mig då. Och han har juridisk examen i Bagdad universitet i 80-talet, tror jag var det. I slutet av 80-talet. Och han har ju varit aktiv författare och skrivit som sagt många dikter. Och han är bosatt i Kurdistan, i Hawler. Han bor i Hawler och han har alltid gjort det. Sen vet jag inte vad jag ska säga mer om honom, den personliga sidan. Som författare, för jag tycker att han är värd att satsa på att översätta honom till andra språk, bland annat svenska, som jag har gjort det. Jag hoppas andra översättare från, som kan andra språk, arbeta med hans texter för att sprida och den goda det goda kurdiska litteraturen till andra språk. Är det någonting annat som ni undrar om honom eller? Du vet, vi kurder, vi har alltid varit på flykt sedan urminnes tid, om man säger så. Det första land som man brukar för oss från södra delen ta sig till, det är Iran. Jag har varit det också. Första gången var jag på flyget 1974. Så sen dess har jag inte vilat. Sen dess har jag varit på landsflykt hela tiden. Så för oss kurder i den delen av landet att vara i Iran eller att fly till Iran och komma tillbaka, det är alltid har varit så. Så han har varit bosatt i Iran och arbetat som lärare, så vet jag, vet en period när han var på flykt där. Och hans persiska, enligt de som kan persiska, är god och han har översatt från persiska till kurdiska. Vi har bara en halvtimme på oss att läsa. Nu ska vi läsa dikterna, sen om vi har ju tid så kan vi diskutera mer om dikterna och om honom då. Nu läser jag ur Glöden i askan på kurdiska. لناو همو دنگا كاني او فزايا من دنگي تو دناس موا لناو همو رنگا كاني ام دنيايا من رنجي تو دناس موا تنيا دنگي تويا لغيبا وده تنيا رنجي تويا لشبي خونا وده بلاند على رستي دتا كوسموس كاني يا يين دين رست Bland alla färger i denna värld känner jag igen din färg. Det är bara din röst som kommer från det osynliga. Det är bara din färg som kommer med nattens insikt. Kabir latoda kamoa yektar dunyam mahali Balam tenha avini mahala اجینات روسکی چی گرمو گمدمی ناو کپی فلی چی غمجینه När jag tänker på dig är jag alldeles säker på att du är omöjlig. Men blott omöjlig kärlek är kärlek. Annars är du en varm och nyckfull glimt i ett sorgset hjärtas kruka. لپنزرو دت بینم لحو طبقی آسمانی لشپو لکان دت بینم لقولای دریا کانی لبای کاندا دت بینم لجیجنی زریا کانی لکتبه دت خوین موا کلکوتای دنیایا آخ تو همیشه لشوین دور کانی Jag ser dig genom fönstret. Du är i sjunde himlen.
Jag ser dig i vågorna. Du är i havets djup. Jag ser dig i vindarna. Du är i oceanernas virvel. I en bok läser jag dig som är i horisonten. Ack Gud, än är du i fjärran land. Avini men wakba bahmu shweni haldakao dourit dada durito shwaku au lahmu shweni haldarejiu lulum dada. Som vinden är min kärlek, blåser åt alla håll och inringar dig. Och din avlägsenhet är som vatten som genomströmmar allt och omger mig. Hamushte lam kounada be parwada suretawa tanya manim lamadali toda zindanim lazwi jirit kirdumu ba asman da suretawa. Allt i detta universum kretsar järvt. Det är bara jag som är fången i ditt kretslopp. Du har fäst mig på jorden och du själv kretsar i himlavalvet. Eikishwari avini men ayatomni yan mintom yahardukman berdechin lejergom belo yek hangauman haldenin ya bo khwar radakin kotai bakhoman deheni. O min kärlekskontinent, är du jag eller är jag du? Eller är vi båda värdelösa? Tar vi våra steg mot varandra? Eller flyr vi till solen och utplånar oss själva? Tovoku yakuti shkau lahazar la deblis keitawa Tovoku atri prjau pjau lahazar lawa bonu baramde Tovoku avine chi rjau lahazar lawa dilit kirdum. Du är som krossad rubin, gnistrar från tusen sidor. Du är som spridd doft, din doft kommer från tusen sidor. Du är som utspilld kärlek, omringar mig från tusen sidor. Det små nau nishtimani kami shalan har evi kani li pornawai evin ma har levi lanachi letleti khom dagam levi dazanem filak cile dalam kirdua nawai nei botwa detrichene levi ke filak waz le kunzi sinei kun kunum dehene. Jag återvänder till vassriket. Bara där finns min kärleks uppfyllda lilla spelande källa. Bara där begriper jag mitt lossslitna innersta. Där vet jag vad avskildheten har gjort med mitt hjärta. Och varför vassflöjtens melodi jämrar sig så. Det är där avskildheten tar sig ut ur mitt ihåliga inre. Dlimen awan dashkawa bohar shwene btsim parti dlum dadozmawa waknure lew shwene dadrowshetawa dlimen awan dashkawa btsmahar kanari guli sur dabinam
هنده خوینی دلمی بسرا برجا رجاوا Mitt hjärta har krossats otaliga gånger. Och vart jag än går hittar jag dess skärvor. Och de lyser som eld. Mitt hjärta har krossats otaliga gånger. Så otaliga gånger att till vilken strand jag än går ser jag röda rosor som mitt hjärtas blod har spilt ut. دلی من وقت گوزی شرابی هر جاری بطور اوینه سری من مستکا دلی من وقت خوانوی آگری هر جاری بطور پنگری درونم گشدکا دزانم او گوزه لگران بدوای تو هر دشکه سمت وین کروز امیت یرتا Varje gång med ett nytt sorts vin som berusar mitt huvud. Som en eldstad i mitt hjärta. Varje gång med olika glöd i min själ. Jag vet att i sökandet efter dig går detta vinkrus i skärvor. استا شعری که در دخوینینه و لدیوانی لکو شعری کریم داشتیم بناوی نی ای نی گوهری روح دزانی بونوات اوند غریبا چون که دنگی فراق لگل خاکو نشتیمانی ها تریبا او وستفلیت själens pärla vet du varför din ton är så sorgsen därför att separationen ljuder på samma breddgrad som sitt hemland ای برادر کان هنده برز هلمفرن جیگه نویکان خوشتره که همو بچن برزایی او خاک دلی تنده بی لتنهایی او ونر فلیگ اینته سو هکت سلتنه ای جوبلیگره ام الله تار سی اپ تی هیدنه بلیر یورن ویمودیگ او انسامهت خدایا که من دب مو خولمیش تیم بسر نمدیدایا بو او شراب شیرین نخو موا کلناو گوزی روح دایا او گود یا سم آتر بلی تیل اسکا و ها یا می او دیدلیتن ات گیره وفر سکا یا اینت دریکا او دتا سوتا وین som är i din själs krus. Hazaran show seri tom kird Handezar asterabui dadar jai Handezarish shushay atrechi taban bui barui mina dadar jai Jag har beskådat dig i tusentals nätter Ibland var du en stjärna som föll och ibland var du en flaska med doft i månskenets färg som regnade över mitt ansikte. Seilka, hamujan gorani detsrun Jerpeshjan zesti insana Kadelwaya, lamjani mergujanda bo abad zeng Bo abad zenge berpaya. Se, alla sjunger och under deras fötter ligger människokroppar. Så är ödet. Mellan livet och döden är det för evigt krig.
جوانی تو وک شفقی که بسر بهشت و هلی که من ریم برو دوزخه آی لو پار سنگ سخته. Din skönhet är som en morgonrodnad som går upp över paradiset. Vad svår jämvikten är när min väg leder till helvetet. O mihla vadzi to nia to frishtini o mikhani baqatri edagi tkhwa kam regazu dat babolai o rastaqini bkhwa. Denna bönenisch är inte din plats. Du är ängeln i vinstugan som med en droppe når Gud. Och vägen som leder dig snabbt till honom är sanningens väg. Eitanu poi aam kona kato nebi adam hamumani kuddawa. بلام که هی شیطانی چی رنزی خداد بباداوه. او världsalltets ädla grunder. Om du inte funnits hade intet slukat oss alla. Men då du finns är du Satan som slösat bort sin gudstyrkan. Tant sakta show تند جوارا همو ساتی که من شوبو تند دوراغی تند تنهایا همو تمنم بسرچو نگیمتی. Vad svår natten är. Vad svårt det var när hela tillvaron var natt. Vad lång vägen är. Vad ensam jag är. Hela mitt liv har förgått och jag kom inte fram. Tåtan muni men askra tåtarichiu men tilsra kamman rastakine bra. Vad fördold du är och jag är uppenbar. Du är mörkret och jag är 40 och ljus. Vännen, vem av oss är verklig? Tåg befri, lenao lepum detuitoa. Menish vak ala koche, lebentarai spid jinem baserdete. Du är lik snön som smälter i min hand. Och jag är som liljeblomman. Mitt liv förgår under din vita slöja. Bro wa baran de bari e balku rohet tardebe minish toze de hasemova. Gå din väg. Det regnar nu. Kan hända att din själ blöds. Och jag vilar en stund. Är det där? Ja. Och jag pekar det här med vad man här var i bad. Späder här till bad av bad. Nu dricker jag även denna bägare med vin. Låt mitt liv blåsa bort med vinden. Vad som än sker, det sker. Gleke dur. Bojde tsem dada khvetova. Djede helam vaksho boda khvetova. Ja, det är det. I fjärran är hon en blomma. Närmar jag mig henne sluter hon sig. Lämnar jag henne brister hon ut som syrener.
او ترايه مكو جينوا تولنا وروناچي اواي گوزي دلي من مشچينا خوت ياور دو خاش دبي släck inte denna lykta. Du är i dess ljus. Krossa inte mitt hjärtas krus. Du blir själv i skärgård. Ejba, vare durm halgira. Lere jengem halenawa. Zanem le durish darzem. Qeyditia. Nyeti mergum henawa. O vind, o vind, här har jag fallit i bitar. Kom och bär bort mig till fjärran. Och jag vet att även i fjärran vittrar jag. Än sen. Jag har bestämt mig för bortgången. Det går inte att lämna dig kvar i denna vind. Jag fruktar att den skingrar dig över världen. Eller går vilse i bergen. Om du skingras över världen. Vad är då meningen med evigheten? Du visste en... Till. Ja. Gjorde det? Okej. Ska vi ta den här? De två sista, va? Ja, okej. Okay. Jag tar den. Ja, jag tar den. Kabarou asman haldatsui zanim masihi khomhaya kababai jakan dabazi khate lanao dalam lirzi. När du färdades mot himlen visste jag att jag hade min egen Kristus. När du kom ner för trapporna skakade ett kors i mitt hjärta. Sent hikmati khom hal rejim bidim awanda tijdebe sent kaji hizdim fredam awanda asom pardebe. Ju mer jag häller ut min visdom, desto mer skarpsynt blir min tanke. Ju mer jag ömsar min tankes skinn, desto mer fylls min synrand upp. Nu läser vi en ny dikt. Ja, vi tar ju nästa dikt. Varför inte längre? Ja, just det. شعری چطور دخونی نوه؟ شعری دو میلم دیوانه پاشنه بیتر اونو تاری اندکتیل سن پوری آسلو تو و تکت پور دو آگن دو نشوقت دیارو نسیما ای نورو شوقی خوا بونی هینی خوتت لجیانم برداوا من تنها بندیکم کسی گنیم پیامیکم هبیل خواوا. O Guds ljus och sken, varför satte du din hemlighet i min själ? Jag är ju bara en fånge, inte någon som har ett budskap ifrån Gud. Kashq rawnaki khudabi boto gisht jan dekrdum bagidian. När kärleken är Guds sken, varför förvandlades då min tillvaro till gråt? Bo khuda min karou hengwinam danawa, purbadl ashqi khom saudawa, to nabid khuda tim pedale, eizati pachi khwa pimble. Åt Gud har jag serverat smör och honung och innerligt smekte jag min kärlek.
O Guds rena väsen, säg mig vad Gud skulle ha sagt mig om du inte fanns. La Barzil utke tonuri, la Dameni uri Ramzee toni. På en bergs topp är du eld, och i djupet av ett ögonkast är du osynlig. När sjunket djärav nesima, av ashti men tia, wagri gurtua i khuda. Varken ditt sken eller ditt ansikte är synligt. Och Gud, vad är min kärlek för något som flammar upp så häftigt? Zorzaran tolabai, kamzaran min laba. Duaish ashkichi khudayin, namin bau natoshba. Ofta är du vind. Sällan är jag vind. Sedan är vi båda en gudomlig kärlek, och varken du eller jag är av vind. Tudzli wi ya sama, nuri khwai lidlma ay khuda. Totenhai min tenha ay khuda. Är du klangen eller är du dansen? Och Gud, du är Guds eld i mitt hjärta. Och Gud, du är ensam och jag är ensam. Wamzani dunyat bograum, namzani halletjegi likam didarta mao. Jag trodde att jag hade sökt efter dig i hela universum. Visste inte att jag var kvar på vår första mötesplats. To, ach, to temirchi tsenspi. To, ach, to shevirchi tsendreji. To, ach, to narashi nespi. Du och du, vilken vit dimma du är. Du och du, vilken lång natt du är. Du och du, varken vit eller svart. Pekawa bofana radakein, min bo to toshlamin radakein. Samtidigt skyndar du och jag mot försvinnandet. Jag springer mot dig. Du flyr ifrån mig. Du är skrämmande som en lavin. Du är enkel som snön när den faller. Ja, nu har jag missat två rader. To sakti wakranu kadarme. To sadi wakbafil kadabare. Och läst den där. Jag tänkte att det är... Ja, då tar vi här. För engelska. Ja, just det. Barani min gulagen mi shir bkhwaze toshni paizi kamen razi galai roh bkhwaze. Om mitt regn önskar gröna sädes ax, är du höstbrisen, då jag önskar själlövens mystik. Estamen to wakbaden asem, wakbaran det binem. Nu känner jag dig som vinden och ser dig som regnet. Dazanem to nebai namenba. بلام هردوك مان لناو باين يا مستي ميخانين يا هردوك مان لناو شوكي خواين
Jag vet att varken du eller jag är vind, men vi är båda i vinden. Antingen är vi de rusiga i vinstugorna, eller så är vi båda i Guds sken. Ja, men då har vi tid kvar, eller ska vi? Nej, inte. Inte, men då så då tar vi de sista, va? Vi kan ha i. لمیانی منو تو نزوید یارو نه آسمان لمیانی منو تو یک آگل دسوته وکشو نم دیاره Mellan mig och dig är varken jorden eller himlen synlig. Mellan mig och dig brinner en enda eld som syns som dagg. Tack ska ni ha. Så,